Hej hörni! Vi är tillbaka här till min kanal. Vi har redan gjort den här kärleksut på min kanal. Tufft! Och det är min lillebror här, han är helt psykisk. Ja, nu kör vi! Men i alla fall kringar vi här. Hjälvi challenge. Och ja, det gick åt... Det gick åt skogen. Ja, det gick åt skogen för att jag kräkte finnan. Och det var skitäckligt. Men jag hoppas jag inte gör det igen. Framför. Då blir det titeln. Ja, båda ska ta varsin godis när en av oss får. Vilket fick du? Åh, han fick! Pontus! Han fick en. Pontus. Nej, jag gör inte det med. Det är du som ska göra. Han fick ruttet ägg. Jag fick den helt vita. Så jag betyder att jag inte kan få ruttet ägg. Nu går det skitfort! Lycka till! Och där! Men lägg av, Oliver! Vänta, Oliver! Nej, det är ingen nära! Men det är inte Emily. Hon gör med det här. Vad fan, äckligt. Varför spelar det in? Det är inte det. Det var den lilla småfiskon i bakgrunden och man undrar. Det är skitjobbiga. Visst du hundmat eller chokladpudding? Vi kommer ha hundmat! Nej, det vill jag inte. Jag vill ha choklad. Alla sätter hundmat. Det är som ett vev på min kanal. Då har vi titlen. Det
det är Viggo och Spir. På min med. Ja. Tjena. Vilken får det viktigt? Viggo. Du, Viggo, få den. Lite mer glas. Ge min tur. Isabella! Eller Rasmus! Är du med på en annan som är? Är det någon som är med och kör det här spelet? Aldrig. Jag är med! Jag är med! Två gånger till! Jag kör en gång och Viggo kör en gång till. Sen är det dags att sluta med det här för Viggo kommer spy en gång till. Now let's face it out the light. Now we're gonna face it out. Yes, we're gonna get it. De visar upp Viggos Youtube-kanal. Jag är med, jag är med. Jag tänkte visa dem upp din Youtube-kanal i skolan med. Det kan du fan i hela världslivet glömma. Så här kommer, så här ser tjejerna med jag kräks. Ja! Tjejer kräks! Tjejer kräks! Vi kör nu. Vilket jag har klickat den så jag kan nej, det har inte den. Hur sätter man igång den? Snälla. Det ska vara i mörker. Ja, men då går vi in i garderoben där. Nej. Måste vi se så illa? Fick du spara Pokémon? Ja. Nej. Alltså, fick du inte den? Men måste vi se så illa? Jo. Det är skitäckligt. Alla goda! Åh! Nu, Mitte, jag vet att jag kommer få skitäcklig! Alltså... Kom igen! Det ska vara så svårt! Alltså... Nu! Jag fick en blå! Men vi får inga blå! Ja, det är inte den! Men varför går inte? Så! Vilken? Nej! Vi har kommit på... Det är sista! Vi måste göra lite sprihet nu! Nej! Ja! Alltså, jag sa fast till alla utmärkningar! Jag kommer vara snälla, snälla! Nej! Det luktar... Vi går spri på tv! Jag kör. Dator. Jag kör. Youtube. Mm, eller vad ni nu kollar på. Kanske mobil. Vi går spyr igen. I alla fall, det är slut på den här videon. Och tryck om ni gillar Vi går spyr. Så, ses vi i nästa video. På. Tryck nu, klicka.